God morgon på er. Idag så är det tisdag den 21 juni. Vi ska få barnen kläder. Noah är sommarfin. Nelly är sommarfin. Så nu skulle vi åka till. Nej, det är någon som inte vill åka till förskolan idag. Men det ska vi ta och åka nu, för att jag ska på SOS-möte sen, eller så här, SOS. Ni vet vad möte jag menar. Klockan 9, så att vi måste gå och sätta oss i bilen nu, för klockan är 8:45. Så då åker vi på möte på en gång. Nelly tog sovmorgon till typ 8:30 idag. Och Noah vaknade, eller ja, Nelly väckte Noah vid klockan 5. Så vi har inte sovit sedan dess. Nu, akta bananen där Noah, nej. Ja, så ja. Men nu så tar vi och åker. Efter mötet så åkte vi till min mamma lite, för hon jobbade hemma idag, så vi var där en liten stund bara, men nu är klockan 10:40. Jag satt och redigerade lite medan Nelly somnade, så hon har somnat helt nu. Jag funderar på om jag också ska sova eller om jag ska laga mat eller städa. Jag vet inte vad jag ska göra. Jag känner mig typ inte trött, men jag vet att jag kommer bli trött om jag inte sover. Jag skulle även behöva duscha. Men jag tror att jag börjar städa lite i köket nu. För att jag behöver diska nappflaskor. Så att jag måste tömma diskmaskinen på rent och sen sätta i smuts. Så vi börjar med det. Åk en gång till då. Sen mer. Sen mer? Ja. Jaha. Oj. Ja. Jag har precis nattat Nelly. Klockan är typ 6:30. Vi var faktiskt på lägenhetsvisning idag. Det var en 4 här i Kungsör, men det låg på lite så dåligt område. Men det var ju ändå värt att kolla, för att jag blev erbjuden den. Men det var inte så mycket att ha. Alltså, det var jätteofräsch verkligen. Så jag kände bara nej. Och så var det på andra våningen och liksom lite sånt. Så att det, ja, nej. Men jag har ju ganska mycket poäng också. Så att kommer det ut någon 4 nu som jag vill ha, så kan jag, eller så vet jag ju typ att jag kommer få dem på en gång. Så det känns i alla fall skönt. Imorgon så fyller ju min mamma år, barnens mormor. Eftersom att jag nattat Nelly nu, tänkte jag pyssla lite med Noah. Han ska få en liten teckning till henne, tänkte jag. Och sen så ska vi göra handavtryck på Noah nu. Och sen får vi ta Nelly imorgon då. Så får hon det också. För jag har ju köpt en present såklart. Den där jag köpte var den här skålen. Så jättesnygg skål. Och sen köpte jag lite choklad. Så nu tänkte jag att jag och Noah skulle försöka pyssla ihop det där då. Så jag har ju sån här målarfärg som jag tänkte att vi skulle ta. Nu ska vi ge Noahs handavtryck. Den här kocken med. Ja, din hand. Nu ska vi se här. Då får Noah välja vilken färg han vill ha på sin hand. Okay. Du vill ha den? Du, är du säker? Det finns ju svart och det finns grön och blå och gul. Men du vill ha lila? Ja. Mm, får sitta där. Vilken färg ska Nelly ha sen då? Ja. Nelly ska vara grön. Ja. Mm, nu får vi vänta nu. Ska vi göra så här. Vänta nu. Vänta helt nu. Du måste bara springa in till Nelly. Vilken hand vill du göra? Vilken? Den handen. Mm. Då
Får du hålla handen så? Får du hålla helt still nu? Oj. Vänta nu. Måla Noahs hand. Måla Noahs hand. Kicklar. Kicklas du lite? Ja, jag är kicklar. Är du kicklös? Nej, nej, inte så. Raka. Så, bra. Oj. Så. Sen får du, då får du sätta handen där. Så, och sen upp. Nämen! Vilken fin! Ja! Ja! Vem är? Mera? Ja! Mm, vi kan ge en till då. Mm. Vänta, så måste vi måla lite till. Kiklas du? Ja! Och där kinkäng! Ja. Då kör vi en till där. Nämen. Kolla. Nu måste du gå och tvätta handen fort. Nu är du jättesmutsig. Också till mormor. Ja. Oj. Mormor fyller år imorgon. Ja. Kommer du ihåg det? Ja. Ja. Titta. Så. Då får du bara måla på pappret nu. Får du måla med den? Vill du ha någon mer färg att måla med? Ja. Vilken färg vill du ha då? Den. Vit. Den kommer nog inte gå. Vill du ta någon annan färg? Då är ju vitt papper. Får välja en annan färg? Vilken? Svart. Får du doppa där igen? Får du måla till mormor? Oj! Fint. Vill du ha någon mer färg? Ja. Den. Den har du ju. Vill du ha mer? Så. Den. Rosa? Ja. Så. Får du måla här uppe också? Du kan måla överallt. Vänta, vänta. Vänta, får jag skjuta pappret med mig? Så. Vad ritar du för någonting då? En sol. En sol? Ja. Vad fint det blir. Rosa, grön, gul. Rosa, grön, gul. Oj! Ja, mormor ska få den där imorgon. Ja. Hon fyller år. Ja. Bra Noah, kan du få rita lite också? God morgon, alltså vilken natt kan jag säga. Alltså vid 9:30 igår så tänkte jag, ja men nu så ska jag faktiskt gå och lägga mig. Så började jag ordning mig och så vakna. Mamma. Nej, ja och sen så försökte jag, eller skulle jag gå och lägga mig men det gick inte. För att då vaknade Nelly och krånglade. Så att jag tror att vi somnade 2:30 i natt. Alltså hon sov så här kanske 10 minuter, sen vaknade hon upp och krånglade. Och sen så sov hon 10 minuter och sen håller hon på att ut. Och Noah kom upp 6:00 i morse. Men Nelly har sovit sen dess. Eller hon vaknade vid 6:00 också. Men nu är klockan... Alltså, vänta. Alltså, kolla på det här. Kolla hur mycket klockan är. Helt sinnessjukt. Men vi har i alla fall... Mamma, pappa! Ja.
Mamma drick pappa. Är det mammas kaffe? Mm. Det var boy. Mm. Så det har varit väldigt jobbigt i natt. Och jag har varit så sjukt trött på morgonen. Noah väckte mig då. Alltså jag låg och sov på soffan. Så kvart över 8. Han bara, mamma. Och jag bara, kolla på klockan. Och bara, what the fuck? Jag bara, du måste äta frukost. För det är jättemycket stress. Så nu är klockan liksom 20:09. Och vi måste ta och bege oss snart till förskolan. Och jag gjorde en jävla snurrar i mitt hår igår kväll. Jag tänkte att nu kanske det blir lite lockigt. Så jag hoppas på det bästa. Ska du ha berättat någonting här då? Ja. Mm. Vad ska du säga då? Jag ska ta trollan. Ja. Vad skulle vi göra sen då, efter förskolan? Inte orten! Ja, vi ritade en teckning till mormor igår. Och vad skulle man säga till mormor idag då? Kaki! Ja! Och sen får du ge teckningen. Och så får du ge mormor en stor... Bram! Ja, bra. Du vet hur man gör när det är kalas. Ja. Mm. Och så ska vi grilla korv hemma hos mormor idag. Ja. Ja, och sen så ska vi äta lite kaka kanske. Jaha. Jaha. Så, ska vi säga hejdå till kameran där? Hejdå. Släng puss. Nej men. Helt okej. Okay. Ja, ja, det är jättebra. Måste vi fylla på lite mer färg? Vill du ha något mer på? Ja, men jag ska göra på andra teckningen också. Vart hade du den här? Den ligger bredvid mig. Vad sa du? Ja, den ligger bredvid mig. Ja, den hade den. Tänk vad mormor ska bli. Du ser ut som Shrek nu. Ser du? Shrek. Har blivit kungshunden på midsommar. Ja. Mm. Så får du ut med mormor. Ja, det tycker de var kul. Ja. Kolla! Ja! Duktig! Ska jag ta? Går det bra? Det går bra. Måste vi sätta av dig. Har du målat? Ja. Men du var ju jätteduktig på den, eller? Ja. Först tänkte jag, om det inte hade gått så hade jag tänkt att jag får göra hennes fot. Jaha, ja, det hade ju också gått. Nej, ni fastnade i klossen. Boink. Nej, men god morgon på er. Vi har vaknat nu igen. Så vi ska äta lite. Jag värmer en fläsksnitzel. Alltså klockan är 2. Så vi måste snart åka hämta Noah. Det är inte alls lång tid kvar tills vi faktiskt måste åka. Nelly ska få lite slottsgryta tänkte jag. Ja, för vi ska ju åka nu till, vad heter det? Till mamma sen och fira henne. För jag har slagit in hennes paket också. Tänkte att vi skulle få se sen. Men nu måste vi ta äta lite. Och så tog jag fram mat till ikväll. Men så dum som jag är så ska vi, alltså vi ska ju äta hos mamma. Vi ska grilla korv. Nu har jag verkligen slängt i mig maten. För klockan är 5:05. Så att vi ska snart ta och åka och hämta Noah. Jag ska sminka på mig lite nu. Mm, tänkte jag. Försöka med. Försöka lite med foundation också för första gången på evigheter. Om man hittar den. Det här har inte jag gjort på år och dagar alltså. Så nu testar vi lite. För jag tänker att jag måste testa inför att jag ska på krogen också. Men den här är ju jätteljus. Så jag vet inte hur det här riktigt kommer bli. Och så vill jag akta piercingen. Och det är så mycket att tänka på nu.
Ja, alltså den här är ju för... för ljus, verkligen. Intressant med det. Nej, det här blev inte alls bra. Det blir så kakigt som det kan bli, så här får vi gå och tvätta bort på en gång. Fort, fort, fort ska det gå. Ja, vi tar bara lite concealer istället då. Herregud, stressad. Klockan tickar. Sminket gick ändå helt okej. Ser lite för jävligt ut bara. Men min mormor skulle komma över nu i alla fall och ta Nelly medan jag åker hem till Noah. För det blev så jäkla stressigt nu. Så jag kommer liksom inte hinna sätta på henne kläder. Hon sitter ju fortfarande och äter. Så jag låter henne få äta det klart. Så kommer mormor och tar henne. Men det här är det mormor kommer få. Alltså jättefin kruk eller skål. Och sen så där. Nu kommer hon. Och sen det här. Kommer hon få? Vi ser Noah. Vatten. Vi hade vatten så blev det tuppkam. Ja. Jo. Så gjorde vi på Nelly också. Hej. Nej, nej, nej. Nej. Vad är du då? Jag är boj. Jag är korv. Noah. Oj. Oj. Vad bra du står där. Jag blir ju kanon. Noah. Skoj! Skoj du gör? Jag gillar skoj! Nelly leker lite nu. De andra är ute och grillar lite. Men så kolla vad fint mamma har gjort i vardagsrummet. Jag tycker att det ser ut som en så här, alltså en katalog typ. Alltså vad fan. Vad fan ser det? Ser ut som att, det, att man inte ens kan bo här. För att det är så fint. Ja. Men nu ska vi snart äta lite grillad korv. Eller hur Nelly? Nelly? Hej! Alltså klockan är 7:20. Nelly vaknade för 20 minuter sedan och vägrade att somna om. Alltså hon ligger bara där och skriker och tappar nappen hela tiden. Eller liksom kastar bort nappen hela tiden. Så att jag håller på att bli tokig verkligen. Alltså jag är så trött. Jag vill bara sitta ner och ta det lite lugnt och sen gå och lägga mig tidigt liksom. Så jag tänkte att jag skulle gå och lägga mig om en timme ungefär. Jag försöker få henne att sova nu. Sen måste jag sätta mig och redigera lite. Vi hade jättemysigt hemma hos mamma. Alltså det var ju alltså den där lilla tårtan. Alla fick ju liksom en liten, liten tårta. Det var så jäkla gott. Och korven var också sjukt god med den där tårtan. Alltså wow. Wow. Nu är jag trött. Nu vill jag att Nelly ska somna så jag kan tvätta av mig sminket. Och sen bara vila. Men tack så jättemycket för att ni kollade på den här videon. Glöm inte att prenumerera så syns vi igen i nästa. Ha det så jättebra. Hejdå.